innan också. Och sen har han ju sitt andra jobb den här helgen att hålla koll på alla landslagsaspiranterna. Att se vad de presterar. Och då tittar de i de individuella klasserna. Nu blev det fel i slalomen här så att Jörgen har tappat lite geisten ser ut som det inte är riktigt 100%. Och så blir det en rivning där också på det. Men å andra sidan, när man vet nu att man går in sist och två lagkamrater har blivit diskade, det är svårt att tacka till då. Det är svårt. Nu har han inte fanns lite stöd här från publiken som fast att inte diska sitter och klappar in honom. Så att de visar sitt stöd för honom. Och det här innebär att Team Arak alltså är borta från sammanhanget. Tyvärr ja. Perfect Precept heter nästa lag som ska in på banan. Malin Elfström från Knivsta med hunden Prim. Han har vi sett tidigare också i det individuella idag. Hon har ju ett par hundar. Tror det är tre border collies och en sheltie. Minst. Nästan ett proffs på det här. Det gäller att ha bra kondis och hänga med allt det här nu. Då har kört en hund först och sen nu kör två hundar i detta laget. Nu får vi bara två hundars vila emellan nu så att... Rent fel så har de fått en vägran här så att de har en femma med sig. Vad hade de igår det här laget? Perfect Precept hade även också de 15 fel. Ja. Jag tror det var sex lag eller någonting från igår va, som låg på 15 yeah, fel. Vi har ändå, det är bara de fyra översta som har under 15 fel. Och så är det Ann Björlenius från Knivsta med hunden Sissi som är nästa ut. Ajajaj, även där missat. Jag tänkte sagt att de skulle tycka det var skönt kanske med en nolla här i laget, men det, så blev det inte. Nej, tyvärr. Slalomen är ju lite så att rycker förarna lite i sidled och hunden inte tänker klart att jag ska jobba färdigt först så går de ur. Och som sagt, det är till 99% förarens fel. Ja. Yeah. Många gånger räcker det bara att du gör en liksom millimeters justering åt vänster så drar du ut hunden. Det behöver inte vara mer. Det blev en femma där då. Och så lite sämre tid också. Över tidsgränsen. Som är 40 sekunder. Hon fick 43 sekunder där så det blir lite tidsfel på det också. Ja. Tappar ju lite tid med slalomen där ju som sagt. In nu får vi då Eva Karlsson med sin border collie. Kelly från Knivsta också ska vi säga. Ja, de har fått ihop ett helt lag från klubben så att Aj då. Där får vi en disk där. Hunden fick för att den skulle gå in emellan och ta hindret där borta istället för att bara runda det andra. Så att nu börjar vi närma oss uppgörelsen här nu om hur det ska gå här. Ska vi se om Malin, men hon väljer, ja det är klart hon måste göra. Hon väljer ju att gå ut, eller det ska hon ju naturligtvis göra, Malin Elfström igen ju, nu med 100 Swift. De har ju fortfarande chansen, ja. Teoretiskt, att få en medalj med sig hem, så att den vill man inte missa. Får hon gå in och göra en nolla här nu? Och en bra tid. Det hoppas jag på. Det är en väldigt trevlig förare och väldigt duktig förare, så att det skulle hon vara värd att få avsluta med nolla här nu. Och Swift är ju... Oh, en rivning där. Ja. Det blir ingen nolla tyvärr. Det är inte fel på det, så är detta äldsta hunden hon har av border colliesarna. Den gamla trotjänaren. Så att, Men man ser nästan det när det är en liten äldre hund. För de behöver inte säga så mycket känns det som på något vis. Hunden har väldigt bra förståelse för vad som ska hända. De vet rörelserna, de vet... Föraren knappt hinner tänka innan hunden utför det.
ska säga, de hade 15 fel igår och fick 15 fel idag också, så då står de på 30 fel totalt. Till och med lite mer, för de fick tidsfel där också, ska sägas. Okej. Då är det lag omstart nu då. Maria Augustsson från Nynäshamn med hunden Nasa. Så hon väljer att stå mellan tunnlarna. Ska säga en helt annat sätt att ta sig upp. Hon tar sig mellan tunnlarna upp till ingången för att få en kortare väg själv. Fast, och så där blir det fel väg och så blir det disk på det. Det verkar vara en liten fälla där, att du får inte dra dig för tidigt. Men du behöver ändå komma ner för att kunna hjälpa till och trycka hunden mot nästa hinder. Hon gick för nära hindret där helt enkelt. När hon kom fram mot slutet av slaget så gjorde hon en liten rörelse mot hopphindret för att hinna fram. Och den lilla rörelsen räckte för att störa hunden i slalom. Vi kan se, kommer att se hundar misstänka senare lite längre fram som där föraren stort sett kan jula bredvid hunden och skiter vilket. Jag ska göra klart slalom ändå. Så ja, att, det är lite olika från hund till hund där alltså. Det är ju pass säkra de själva är. Det... Helena Falk från Stockholm med hunden Caspian är näst ut i det här laget som heter Omstart alltså. Hon går också emellan. En engelsk springelspaniel är det hon har att tävla med. Laget har snackat ihop sig att gå den vägen istället. Och spara lite tid för sig själva. Tiden räknas ju på hunden ju, så att det är ju inte förarens tid som räknas. Men för att man å andra sidan kanske ska vara med lite bättre längre fram så... Ja. Det gäller att vinna tid till sig själv. Oavsett vilken storlek man har så vill du vinna tid för att kunna vara framme vid svårigheten och hjälpa till. Det här ser ju, det ser bra, ju bra ut. Ja, fast... Det... Tiden är 38. Men kan de bara sätta 3 nollor här så sätter de pressen då. Så att, i och med att de bara har 15 fel med sig sedan igår. Så att, Lydia Benson har vi sett tidigare idag också. Från Linköping med hunden Dingo är det ut här nu då. De gör samma sak allihopa lag. De har snackat ihop sig som du säger där med hur de ska göra detta. Ja, eftersom vi har sett de andra stå... Ja. På, från oss sett på bortre sidan av tunneln. Medan dessa då går in och ställer sig mellan tunnlarna. Och, det tycker jag är ett smart sätt att spara väg för sig själv. De köper sig lite mark och hinner ju fram och hjälpa dem in i. Så nära. Det såg väldigt bra ut fram till dess där. Men tyvärr blir det en disk där också. Ja. Och det är ju lite intressant ras, det är en sån här Australian Stock Dog ju, så att den är inte så vanlig i Sverige. Det är ju en arbetande hund, vallande hund, hjälper till med boskapen nere, som sagt, i Australien. Då har vi Mia Jansson, hunden Rasken. Det är ju hennes egen uppfödning efter hennes andra kelpie som hon har hemma. Hennes råttan. Och tyvärr då så spelar det ingen roll hur bra de gör här, därför att det är kört ändå. Ja. Med två diskar i laget. Ja. Det är små marginaler. Det är ju det. Det behövs inte mycket för det ska gå åt pipan. Tyvärr är in i slutet också. Då är vi inne på topp 6 här nu då från igår. Nu börjar det närma sig avgörandet vem som... Vi ska säga att idag är det The Limit, No Limit heter laget som har gjort bäst ifrån sig hittills idag. De är de enda som faktiskt har nollat helt och hållet. No Limit då som ligger på totalt 25 fel och räknar jag lite snabbt i huvudet och har haft koll på loppen här så ligger de nog faktiskt i ledningen med sina 25 fel. Vi ska säga, vi fick en rivning där också, så vi har en femma. Vi har nu dratt igång med laget The Challengers och det är Hanna Karlsson från Göteborg Mundal med hunden Meg som har alltså en rivning så långt. Och så gäller det att komma in i tunneln där. Fick de tyvärr en vägran in i den tunneln för hunden snurrade. Och då blir det, har vi 10 fel så far och så är det en diskning där. Aj, aj, aj. Ja.
Hur känner man sig som första startande i laget och så börjar man med en diskning? Visst, man känner ju pressen från de övriga att gå in och sätta sin nolla. Nu ska ju Hanna ladda om snabbt, hon kommer med dig hunden också. Men visst, man känner pressen och man känner liksom att satan också, nu sätter jag mina egna under press. Nu är det Rosa Dellgran från Göteborg som är ute med hunden Lova. Och han tyvärr blev diskad för hon vände tillbaka in i första tunneln. Där hon kom ut gick hon in igen och då är som sagt det challengers borta. Ja. De också. Så No Limit har ju klättrat nu från en 14:e plats. Och som sagt, räknar inte jag fel så har vi dem uppe på ledningen så länge. Som sen sexa då, ja. För det är fem lag kvar. Så att det är som vi sa. Det är en bra klättring. Jajamensan, det är inte över från den sista hunden har sprungit. Då är det en bra klättring. Då är det Sofia Hannisch från Göteborg med hunden Fam. Sen där hund som tycker om att skälla sig genom banan också. Ja. Vissa hundar har ju det tendensen att de ska skälla sig genom ett lopp oavsett hur föraren vill och inte vill. Och så ska vi in i tunneln där och så runt. Ser ju helt okej ut än så länge. Jajamensan. Vi jobbar på bra, Sofia. Räddar upp lagkedjan lite grann i alla fall med nolla där. Ja, nu är det Hanna igen så att hon kan väl gå in och rädda sin heder lite och sätta en bra runda här med Janis Joplin heter hennes hund som hon har tävlat med tidigare idag faktiskt i det individuella. Det är en duktig hund så att... Fast det börjar med en rivning. Ja, han kommer inte riktigt upp i... Jag fick hon även en femma för beröring för hunden var ända uppe i hasarna på henne. Och så tar vi en liten annan väg där och så var den här dagen. Det gäller för valuta för pengarna så vi tar alla hinder vi kan. Då river vi hinderna så barnpersonalen får jobba lite. Publiken stöttar ändå. Det är en härlig och trevlig stämning runt Falkenbergs idrottsplats ska vi säga. Där vi alltså håller på och tittar på hund-SM, lydnad och agility. Och just nu så är det lagtävling, lagfinal i den stora klassen för de stora hundarna. Hop Large. Vi har fem stycken lag kvar nu. Nu är det dags för 50-50 och Lotta Olsson från Rådalens BK med hunden Nix. Det är sista laget som har 15 fel och sen började gå ner på under vid 10 felsgränsen. Så att Nej. Och där blev det en disk på det. Och 50-50 kommer ju av namnet att det är 50% border collie och 50% kelpie i laget. Ja. Nix tyckte att jag ska köra den vägen. Ja. Jag har inte fel för mig så är det detta laget som vann SM förra året. Så att, då sätter hon lite press på de andra nu att det ska bli, om det ska bli något SM-guld i år, då måste de nolla här. Jajamensan, eller i varje fall max en femma kan de ha råd med mot tidigare tävlande lag. Petra Lindström från Hässleholm nu med hunden Lira. Och då är det en kelpie, du sa 50-50, 50 border collie, 50 kelpie. Jajamensan. I det här laget. Och det är ju skåningar vi tittar på. Så kör vi igenom där, ja. Kort väg. Ingen onödig springsträcka här utan... Nej! Vad är det som händer där när hunden sticker iväg till det hindret? Vad är det som går fel i kommunikationen nu mellan förare och hund i det läget där då? Man tränar dels de här staketen att gå tillbaka och trädla och som vi kallar det då, gå tillbaka och hoppa nästa hinder från samma håll.
alternativt att komma nu och så runda hinner så att ta nästa. Det är väldigt stora likheter i rörelsemönstret, hur du rör för att du ska trycka. För det, det har ju hänt några hundar här nu att exakt samma grej. Många gånger så räcker det att du liksom bara går fram och trycker till din hund, så går den rundare nästa hinder. Mm. Och ser då, som nu Lira såg det i hopphindret, då går hon bort och tar det istället. Mm. Och det går ju så snabbt så de hinner inte reagera. Nej. Och det Petra ville var ju det andra hopphindret, men Lira såg det andra. Så att, rörelsen är väldigt, väldigt lika varandra. Det där. Är väldigt små skillnader i rörelserna, utan hamnar Petra lite på fel fot och lite för långt åt ena hållet, så kanske hon trycker hunden lite fel. Nicke Lindblom från Karlshamn med hunden Japp är det vi ser här nu. Men som sagt, tyvärr så är det kört för det här laget. För de har de två första startarna blir diskade, bägge två. Ja. De blir ju det. 50-50. Så att det ser ju ut som att No Limit har en bra dag än så länge. För det ser ju bra ut. Nu är man sämst femma. Japp. Och nu börjar det ju bli, ja, nu ska jag bara ha in Mette och Tux också från laget. Mette Björne och hunden Tux alltså, representerar Oxy BK. Och sen kommer vi då in på de som har krutrök, sen har 10,17 bara, så att de har ju 5 eller 14, någonting fel till godo på No Limit. Och No Limit var det som hade, vad hade de hade med sig 30 fel från igår, eller var det? 25 från igår. 25 från igår, ja. Mm. Så att nästa lag har som sagt råd med 10 fel. Eller 4,83 fel. För hamnar samma fel, och då är det tiden som spelar roll. Det var Mette det, okej. Okay. Då är det dags för laget krutrök nu då. Ja, så fort domaren var rättat till sitt slalom. För det är så stora krafter i large-klass. Så att han vill se till så att han inte sticker upp någon hållare som håller den på plats. Och nu väljer han då att flytta den lite för att det har blivit så mycket rörelse i det. Så att hålen vidgar sig, så då åker den fritt. Så nu väljer han då att banka om den och se till så att den håller sig. Som domare får man vara lite barnfixar också emellanåt. Krutrök heter laget som kommer nu alltså. Anna-Karin Andersson från Östersunds BHK med hunden Vie är det som är nästa, eller som är först ut i det här gänget alltså. Och de hade 10,17 fel. 10,17 fel igår. Så att de har ett bra läge att gå upp i ledningen här nu. Och började riktigt bra här också för laget med nolla först. Så kan ju det bana väg för de andra också. Jajamensan. Fast där blir det, börjar vi med en diskning. Det har varit lite signifikativt nu för många av lagen att de börjar med diskning direkt. Ja, det är inte snällt. Nej. Men oftast är lagen sammansatta lite så också, så att de som klarar av att bli lite disk i början hamnar långt ner, eller sist i laget också. Så att det är inte alltid att det är de säkra hundarna på slutet, utan det handlar lite om nerverna hos förarna också. Birgitta Silander från Östersund med hunden Bell är det som är nästa lag ut. Det här är ett Norrlandsbaserat lag kan man säga, med Östersund och Härnösand. Birgitta gör sig redo och så lär vi igång. Och så ska vi igenom slalomen och det ser ut att gå bra. Ja. Och så tillbaka igenom tunneln igen. Eller hopp. Och så ska vi igenom tunneln där. Många av de som kör border collie jobbar ju även med sina hundar med vallning, så att många har ju kommandon. Du ser, hon viftar inte så mycket. Jag tror hon pratar desto mer. Ja. Jajamensan, en snygg hundar där. Och gjorde ju det riktigt, riktigt bra. Ja.
Och då håller hon kvar laget i det här. Det gör hon, hon öppnar ju upp för efterföljarna här nu att bygga på det här. Som sagt, de hade ju 10,17 fel med sig. Så att Lasse och Anna-Karin som kommer då med sin andra hund kan ju få en femma var. Hon får ta en revansch på sig själv här nu. Men hur tänker man nu då? För nu vet man att vi kan ha några fel, men vi får inte bli diskade. Lite tänket som kan komma in är att jag ska köra säkert. Mm. Men i ärlighetens namn, det finns ingenting som heter att köra säkert. Oh, utan, det här var nära att det hände samma sak igen. Jobba hela vägen. Man här, får inte slappna av. Det här är alltså Lasse Westberg från Härnösand med hunden Inka som vi ser nu. Jajamensan, så snyggt ut igen så länge. Som sagt, han vill bara få den här hunden i mål. Jajamän. Och så ska vi runt där och så över där. Ja, det är sjukt bra. Den pressen han har på sig, den är inte lätt. Och så inga tidsfel heller på det, så det blev en nolla på detta då. Så nu öppnar han ju för Anna-Karin här. Hon har råd med 10 fel. Och hon får inte bli diskad. Det är huvudsaken. Ja. Men som sagt, hon har även möjligheten att hon behöver inte klappa ihop för en femma. Nej. Utan det, nu är det jobba hårt. Och liksom ligga på hela vägen här. Bra jobbat där. Och så runt där och så in genom tunneln igen. Det är spännande nu. Det hörs på läktaren också här. Ja. Folk är riktigt med här nu. Och så ska vi in där och så. Det ser bra ut. Och så över där. Nej, nej, nej! Och där hände ju det som inte fick hända. Där hände ju det som Oj. Inte fick hända, Magnus. Hon gjorde en väldigt fin handlingsmanöver. Men hunden missuppfattade och kommer innanför istället. Hon ville säkra upp svängen där så hon inte tog hindret som står rakt framför. Men gör den så skarpt så att hunden kommer innanför och då har hon inte en chans att rädda det. Otroligt synd för hon jobbar jättesnyggt. Ja, ja. Och No Limit fortsätter att klättra. Jajamensan, de kanske valde rätt strategi från igår. Att gå ut säkert och bara öka idag. Svarta snabba S heter nästa lag och det är Ulf Jönsson från Östersund som är ute med Issy som är en labrador. Och han har börjat bra. Ja. Och så går han igenom där nu och så kommer han där och så går han igenom där och då går han på en nolla där. Jajamensan, detta laget har ju bara 10 fel med sig från igår. Och det är en bra start. Ligger tyvärr 10 sekunder efter i tid från igår så att de har ju råd med 10 fel. Får de 15 så måste de ha 2 snabba hundar. Och tyvärr, labbarna är inte de snabbaste hundarna. För detta är ett lag med bara svarta labradorer. Så att jag tror det är de ska slå på nollorna här. De ska gå strunta i tiden och bara sätta säkra nollor. För då blir det medalj nämligen om de gör det. Det är ett härligt igen. De har ju hållit ihop här som lag länge här nu. De har bara bytat ut hundarna efterhand. Hon jobbar fint. Lugnt och säkert. Precis, lugnt och säkert. Men tiden, hon har ändå varit rätt. Nej, nej, nej! Hon glömmer bort att ta ut dem. Aj, aj, aj. Oj, oj, oj. Då får lagkamraterna gå in och göra det här jobbet. Du som inte tror att agility är spännande, du vet inte vad du pratar om kan jag säga. Det kan bli otroligt spännande det här. Jag sitter på läktaren och har gåshud bara jag. Så att, Lena Mattsson från Östersund med Aqui är det nu. Och som sagt, det är ju också en labrador. Det är bara labrador i det här laget. Men så heter de ju svarta snabba S också. Mm. Nu står Lena och memorerar banan den sista gång. Domaren har blåst, men hon väljer att liksom fortsätta sin tanke att gå igenom banan i huvudet innan hon startar. Så att hon är 100% på det klara vad hon ska göra. Och så ska hon igenom slalomen. Jag är inte fel på det, så satt hon ett riktigt fint lopp igår också i lagklassen i agility. Och så över där och så har vi runt och än så länge ser det bra ut. Och så ska vi in genom tunneln. Jajamensan, lite
missförstånd där. Blev det en vägran på det? Nej, nej. Det blev det inte. Det var så pass långt ifrån så att det är vad man kallar en sån snäk och snor. Nu ska hon bara runt få in där och köra över det. Jajamensan. En ny nolla där. Jajamensan. Nu är det upplagt för Birgitta och Hugo att gå in och jag skulle vilja säga det, köra till laget en medalj. Birgitta Bergström från Älvkarleby Hundsport med hunden Hugo ska fixa medalj till laget svarta snabba S. Det är väl det som är tanken de nu. De ligger ju trea sen igår ju så ja. Att tar de går hon bara in ut på max 10 fel. Så har de sämst ett brons. Och gör hon inte det, då har No Limit ett brons som var 14:e lag eller något jajamensan. Sånt där. Inför dagen idag. Där snackar vi klättring. Det är ju det som är det härliga med agility, för ingenting är klart från det att sista hunden har gått i mål. Här jobbar hon och är på väg att få Hugo fel, men lyckas rädda det. Får inga fel, utan hon är nolla fortfarande. Jajamensan, bra jobbat Birgitta. In genom tunneln och så över där. Och så ska vi över det hindret och så över nästa hinder och så in genom nu tunneln. Nu är det safe-körning här kan jag säga. För det är... Jajamensan. Hon klarar referensen också. Då är de på 10 fel. Vi ska bara se vad de får på sluttid. ...107,20. Nu ska vi se vad de har så vi kan vara med när de andra kommer. Nästa lag ut låg alltså tvåa från dagen igår, heter Fullt Drag. Vad har de för totaltid nu då? 220,54. Dessa har råd med en tid på 113 sekunder. Fullt drag här och det är första hunden inne, det är också skåningar. Malin Kylstjärna från Eslöv är det med hunden Pi. Nu klappar det skånska hjärtat. Ja, det förstår jag. Du är lite nervös nu. Jajamensan. Jag känner detta. Det är så fel också. Man träffas ju så ofta här nu sommarhalvåret. Så att, Och så genom tunneln där. Än så länge så ser det bra ut. Och så över i hindret och så. Ajajaj. Oj, oj, oj. Ah, ja. De har 300 kvar. Åsa Lundberg från Rådalen med hunden Dexter, en boxer. Den enda boxern här på SM. Ja, jag tänkte sagt, det är väl ingen vanlig ras för agility va? Nej, Åsa har ju bara kört boxrar. Så att hon kan köra riktigt fint som nu. Jag lade tummarna för henne kan jag säga. Kolla den. Oj, det där var små hon marginaler. Lyckades. Oh, det var också små marginaler. Nu är den närvar. Hon vet ju vad som gäller. Jag kan säga att jag är glad att jag inte står i hennes kläder eller hennes lagkamrater för tillfället. Och så ska hon över där och så ska de genom tunneln och så nu gäller det att få hunden på rätt sida. Det är hindret och det får hon och så går hon över där och så nollar hon. Snyggt jobbat. 36 sekunder. Och det var viktigt för laget att få en nolla där. Jajamensan. Nu ger hon lite hopp till de andra också. Jenny Persson från Eslöv nästa ut. Yla heter hunden. De har ju också 10 fel med sig sen igår. Så att de det får är inte en kelpie, detta som hon ska komma ut med här nu. Så de får ju inte lov att ha några fel längre nu här. Utan nu är det jobba för resten. Om de vill slå som guldmedaljen. Och de får in hunden rätt där. Och så över där. Oh, lite snävt och bra väg där va? Ja, det är fina vägar. Jenny är duktig med Yla. Och så runt där och sen nollar till. Ja, det är snyggt. Och tiden 31:46 är ingen fyskam heller med den pressen hon har på sina axlar. Du, vad säger Mia Nilsson nu då? Som står och sist ut i det här laget. Hur känner hon tror du? Eller är man så fokuserad som man tänker? Mia har varit med så länge så att där finns kyla i den kroppen.
Mia Nilsson från Hässleholm ska jag säga. Häckla finns ju på helspänn och scenen nu ju. Häckla heter hunden alltså. Om inte men jag... Där rök ju tyvärr guldmedaljen. För det fick blev en kontakt där, va? Ja, hon var på tunneln. Mm. Och där blev det ett fel till. 10 fel. Nu får hon inte ha mer. Om de ska ha en chans på en medalj. Fanklubben är inget fel på här. Det är många skåningar som håller tummarna för dem här nu. Och det är mycket nerver nu. Ja. Och så över där och så över nästa och så genom tunneln. Och så gäller det att få rätt här nu det sista och det ska väl funka, va? Åh, så det är otroligt. 10 fel fick hon. 10 fel och tiden 38.76. Då har de ju 20 fel där. Ja, 106.25 var den totala tiden. Nu har vi sista laget här. Red Dogs Fanatic Four heter de. Ja. Red Dogs Fanatic Four. Och det är Maria Alexandersson från Västerås med hunden Pi som är först ut. Och det har ju börjat bra och det går fort också. Ja. De har ju som sagt bara 5 fel med sig från igår. Och nu är frågan, ska det bli SM-guld för det här gänget? Och det var nära att det blev fel väg där. Men som sagt, det känns lite som att det kan gå åt vilket håll som helst där. Allt ligger ju på dem nu och bara att de ska liksom hålla ihop det här gänget. För det kan se ganska yvigt ut och kännas som att det blir ganska yvigt. Och så kan det svänga egentligen hur som helst. Jajamensan. Men det blev en nolla där. Rinderud ska jag säga. Rinderud från Västerås med hunden Vick är nästa ut. Oj, oj, oj. Ja. Och det börjar och går ut hårt. Genom där. Och så genom. Oj, oj, oj. Det där var en bra slalom där. Jajamensan. Fort. Och sin emellan. De man vill ju säga att det här ser så jäkla bra ut, men det kan ju förändra sig på en tionde i sekund. Fast det är ett väldigt, väldigt bra tempo de har det här laget. Hon har bra fart och hon är med och håller rätt på hunden. Nu ska vi bara se. Jajamensan. Ja, det är snyggt. 2-0 med den pressen. Nu vill jag inte vara Rebecca stöter kan jag säga. Eller skor. Rebecca Hansson från Västerås med hunden Kenzo är näst ut i det här laget. Och som sagt, det handlar kör, om... Att... Kör hon bort så nu kommer jag få stryk kan jag säga. Nollar hon nu så är det som guld klart. Ja, men kör hon bort så kommer jag få stryk. Jaså? Ja, hon kör i vanliga fall olikfärgade strumpor och bara strumplästen. Och jag var lite spydig igår när jag satt spiker och sa det som att nu kör hon likafärgade strumpor och skor. Så kom hon innan när jag mötte henne så sa hon, jag får nu köra strumplästen. Så varför ska du bryta ett vinnande koncept? Och nu har hon alltså samma strumpor och skor på sig. Så att jag får stryk om detta inte går, kan jag säga. Hon har 5 nu för hon fick en vägran där. Men det detta kan är man ju Kenzo sista SM också. Det skulle vara jäkligt gott om hon fick sluta med ett... Jag kan säga att de har ett SM-guld. Ja, det är väl klart, va? För de får ju bara ihop 10 fel hur de än gör. Ja. Så att det är ju bara att gratulera Redog och Fanatic 4 till deras SM-guld. Till svarta snabbhäst till silver och fullt drag till ett brons. Så kvittar det vad Maria Alexander gör här. Visst, det hade varit snyggt att gå in och sätta en nolla på slutet. Ja. Fast. Men skit i det, de har SM-guldet. Ja. De är svenska mästare. Så egentligen kan de bara gå in och defilera här. Som sagt, det är lätt hänt att de går på fel hinder där. Jajamensan. Ja, det är skoj. Speciellt för Rebecca då också som kör Kenzo en sista gång. Det är alltså hans sista SM. Hon ska satsa på sin lilla skälte här nu sen. Om det finns en annan hund i bakgrunden.
Gratulerar laget fullt drag. Vi gratulerar Red Dogs Fanatic 4 till ett SM-guld. Vi gratulerar Svarta Snabba S till ett silver. Och vi gratulerar fullt drag till ett brons. Jajamensan. Då är lagtävlingen i den stora hundklassen bara också Lars överallt. Det är bara att vara här nu för vinnarna. Eller prispallar rättare sagt till kutymen. Vinnarna först in. Vi ska bara gratulera för fullt i målområdet.